2504 eh, Värdet på en bil kan beskrivas med funktionen y är lika med 140 000 Multiplicera med 0,85 upphöjt till x där y är värdet i kronor då bilen är x år. Oftast så händer så. De andra är ännu värre. Eh, nu ska vi skriva på de frågorna, eh, svara på de frågorna. Vilket var bilens ursprungsvärde? Eh, om du har kollat på min genomgång så har jag gått igenom den här, y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Eh, a är förändringsfaktor. Förändringsfaktor just nu är 0,85. Det betyder att c är ursprungsvärde och 140 000 är ursprungsvärde. Eh, hur Ah, då blir ursprungsvärde så om vi svarar på A, det måste vara 140 000 kronor då B. Med hur många procent minskar värdet varje år? Det minskar, det här är förändringsfaktor, så har vi 0,85 är samma sak som 85 är förändringsfaktor. Det betyder den minskar från 100% till 85% så har vi 15%. Så den minskar 15% varje år. Det andra är värre än det här. C. Uh, ungefär hur mycket är bilen värd efter två år så har vi i är lika med 140 000. Multiplicerar med 0,85. Två år pratar vi om x nu, så det måste vara två där. Ska visa min räknare kanske. <coughs> Jag tror det går bra att använda den här. Så har vi 140, 140 000 Multiplicerar med 0,85 jag använder eh, den här för att eh, använda multiplikation. Men om ni vill då kan man använda även multiplikation sådär. 0,85 och del 2 då. Så ungefär 101 000. Så ungefär pratar man där, så un ungefär 100 000 då. Om man vill göra det till tusen som de har gjort här, det är ungefär tusen kronor. 100 000 kronor. D. Efter hur många år är värdet ungefär hälften av det ursprungliga? Pröva dig fram eller använd en grafritande räknare av läsgrafen. Eh, jag ska använda, använda miniräknare då den här gången. Om ni vill prova er fram har ni ingen eh, här är ingen uh, minireknare, så ni måste kunna pröva er, er fram. Okej, okay. så den här har gått 140 000, så Och den nya det måste vara hälften, ja. så det måste vara 100, Ada, äh, det måste vara, jag skriver här, hälften av 100 är 70 000, så. Men den som de vill veta, när blir det 70 000? Så om man skriver den här nu då, eh, graf. Skulle jag skulle använda grafritande räknare, 140 000. Eh, multiplicerar med 0,85 upphöjt till x, den som ni ser där nu. Och i också är 70 000, så jag kan skriva den också, 70 000. Till nästa då, nästa ekvation. Och sen dra. Och det ser jag där nu. Den punkten, det är den som vi pratar om. Och hur man vet det, hur vet det, vilken punkt det är det? G-sol, och så alltså fm. Och så ser man intersection som du ser där. Intersection. Då får man fm igen, så intersection. Så får man den där punkten. Alltså 4,27 år efter 4,27 år. Oh. Det var den som vill. 4x Eller lika med 4,27 år. Eller 4,3 mm. vad den ärendbok säger.